Så i den här videon så ska vi sätta upp en integration mellan Fortnox och Ongoing. Jag är här inne i min testmiljö i Fortnox och jag har en order med order nummer 22 som har två artiklar på sig. En testartikel 1 och en testartikel 2 och beställt antal av en av varje. Vi ska se så att ordern synkas, vi ska processa den i Ongoing och se så att den blir återrapporterad till Fortnox. Och vi ska även se så att våra artiklar kommer över, vi ska se så att våra kunder kommer över och våra leverantörer. Sedan så kan man också, om man har Fortnox lager, då kan vi synka inköpsordrar. Jag hänvisar till vår integrationssida för Fortnox för fullständig information om vad det exakt är vi synkar, vilka fält och så vidare. Men vi fortsätter i vår testmiljö i Fortnox och vi går till marknadsplatsen och sedan integrationer. Här så söker vi fram Ongoing DMS. Och så tar vi den här och klickar på den. Och så tar vi aktivera integrationen. Och här då så behöver du copy-pasta in URL:en till systemet som du ska integrera till. Så jag ska ha den här och så kopierar jag in. Och här anger du antingen ett administratörslogin om du kör helt själv. Eller om du ligger hos en 3PL så kommer du att ange ditt kundlogin credentials för det som du ska ha fått från 3PL:en. Sedan har vi ett tredje alternativ och det är om du är helt ny till Ongoing och vill testa Ongoing utan kostnad. Då trycker du på den här knappen och sedan får du ange en e-mailadress och du kommer att automatiskt få ett testsystem av Ongoing med din data från Fortnox i. Men vi trycker på den här knappen och vi kommer till där vi ska ange Fortnox credentials igen. Så jag gör det. Och vi godkänner behörigheten och sedan så kommer vi till integrationssidan i Ongoing. Och här behöver vi välja en godsägare. Jag ska ha min Fortnox godsägare. Har du ett kundinlogg så har du sannolikt bara en godsägare att välja mellan här, din egen. Så, och så ska vi faktiskt nöja oss med default-inställningar, men vi hämtar ordrar. Jag tror att det är de senast skapade ordrarna, eller uppdaterade ordrarna för 24 timmar sedan, eller inom 24 timmar. Vi ska skapa faktura och vi ska ha automatisk här. Så när vi processar ordern eller när vi processat ordern i Ongoing så skickar vi tillbaks och skapar en faktura då i Fortnox. Vi ska ha artikelregistret, vi ska hämta leverantörer till Ongoing och den här knappen, var försiktig med den. Den här ska du klicka i när du har levererat in gods i Ongoing så att du har lika mycket gods i Ongoing som du har i Fortnox. Då kan du gå in och editera integrationen och klicka i den här boxen. Det vi gör då är att en gång per dygn så ser vi till att jämföra saldorna mellan Fortnox och Ongoing och se till så att det inte har skett några fel. Exempelvis då om du i Ongoing har tagit bort gods utan att göra en inventering för exempelvis. Då så kan den här vara lämplig. Men så det är bra att ha den checkad först efter du har satt upp integrationen och levererat in gods så att saldot är lika mycket i Fortnox som i Ongoing. Så trycker vi på skapa här. Och integrationen är då skapad. Och så kan det vara så att default-tiden där vi synkar integrationer är 15 minuter. Så då kan det vara så att du kan behöva vänta upp till 15 minuter. Är du en administratör och vill ha in datan snabbt så går du in på administration och anpassad import. Och sen så Fortnox godsägare importera. Det här är samma sak som att vi kör integrationen.
Och då ska vi se här. Då ser vi ungefär vad vi synkade ner. Och om jag går till lager artiklar så ser jag min testartikel 1 och testartikel 2 här. Går jag till orderlista så ser jag den ordern med order nummer 22. Den är ju restad för vi har inget saldo. Och sen går jag till kunder så ser jag dem här. Jag har en testkund och jag har en testleverantör där också. Så det vi kan göra nu är att leverera in gods. Och snabbaste sättet är att gå på lager inleverans. Och vi ska ta in, jag har 999 stycken i Fortnox av testartikel 1. Jag sparar. Och så inleveransen lyckades. Och så tar jag nästa testartikel 2. Och där har jag också 999. Och jag kan lägga dem på lagerplats A1 också. Ja, så om jag går till lagerkarta så ligger mitt gods här då. Och vi kan se att ordern är plockbar. Vi har saldo, det står okej här. Så då kan vi plocka den och vi kan göra det i administratörsvyn här inne eller också i scanning-interfacet. Vi måste först lägga ett transportavtal på den här. Så då går jag till register, transportavtal, skapa nytt transportavtal och vi ska ha den här som heter neutral carrier och så tar vi och skapar den. Så har vi på orderlistan, selekterar vi den och så ger vi den fraktavtal neutral carrier service, sådär. Nu kan vi plocka den och skicka den och ge rätt information tillbaks till Fortnox. Så vårt vanliga flöde är att vi har ordern selekterad. Trycker på allokera när vi gör detta i administratörsinterfacet då. Nu har vi låst gods från lager, en av varje artikel där. Sen trycker vi på plocka. Och då får vi automatiskt en plocklista. Sedan trycker vi på skicka och det är här vi återrapporterar till Fortnox. Då får vi en fraktetikett nedladdad eller utskriven här. Så då har vi tryckt på skickad. Om vi nu går in och ser till att köra integrationen igen. Med administration, anpassad import och sen importera. Då ska den triggas även tillbaks till Fortnox. Så då ska vi se här inne i Fortnox. Och då ska vi kolla på order med order nummer 22. Och då ser vi att den nu är fakturerad. Sen har jag en massa annan, tidigare så tittade vi ju där då och då hade vi ordernummer 22 var ej fakturerad. Nu står den som fakturerad, sen har jag en massa annan data här också då. Och då bör vi också kunna se på vårt saldo för artiklarna att det har inventerats ner från 999 till 998 stycken. Så då har vi samma saldo i Fortnox som i ongoing. Vi har 988 stycken här också då. Så nu när man har samma saldo så skulle det vara lämpligt att gå in och checka i den här boxen som jag talade om innan. Denna att utföra saldokorrektioner dagligen. Så då tittar vi en gång per dag i ongoing om saldot skiljer sig från ongoing och Fortnox och gör det skulle du kunna göra om du tar bort gods i ongoing utan att utföra en inventering, då skickar vi tillbaks informationen till Fortnox och skriver över saldot där med det korrekta saldot som finns i ongoing. Det var allt för den här videon. Nu har jag visat er hur man sätter upp en integration mellan Fortnox och ongoing. Tack så mycket.